Välkommen till Matrix. För spirituell vägledning, lyssna på The Remix. Välkommen till Matrix. En tillfällig tillvaro, existens. Där tiden går fort, den acts som en bens. Ta lärdom, visdom. Här finns ingen repris. Fokusera på lösningar genom livskris. Sök info, studera. Kunskap är makt. Och ignorans är en motsatt akt. Glöm aldrig din själsliga medicin. Yoga, meditation, böner är din bensin. Kontrollera, bemästra din psykologi mot 48 lagar av teknologi. Droger var bara en falsk, grandios och en artificiell sinnesro. Rest in peace till alla som gick bort på grund av substansernas torterande klor. Igen, glöm aldrig din själsliga medicin. Yoga, meditation, böner är din bensin.